Släppa loss Kurt Olsson, Arne och damorkestern och allting annat. Fodda blommor igen med andra ord. Jag var så himla dålig och låg här bakom och tänkte att jag kommer aldrig in idag. Febertopp på 37 och 4 någonting, så tänkte jag skulle ändå slippa fråga vem som har sagt att ni ska börja innan jag har kommit. Arne! Yes, Arne! Ja! Men Arne, vad tar du vägen nu då? Kolla Kurt, det var inte så farligt som du sa. Men vi ska inte flyga Arne. Det är slut med flygningar i de här programmen. Nej men du ska inte hålla... Aj, jag tror... Jag bryr dig inte om han, det är i alla fall ett fritt land. Ja, jag vill inte hänga upp min rock där ute. Oj, oj, oj. Nej, men titta, nu flyger den lilla i luften. Nej. Ja, jag har bättre väl hängd än illa gifte. Jag så ni är här idag igen. Jajamän. Jag trodde det skulle bli ett bra program det här och stod och vänta. Och så har det rasat från början. Det är nog bra nu när vi har kommit. Har du blivit för tjock för att flyga, Kurt? Ja, det är inte lätt att hålla sig magen än att bli förmögen. Det var väl väldigt bra. Ni är på gång här med en gång då. Men ni är jätt... Ja då, ni är så välkomna. Sätt er ner och ha trevligt. Du gör inte mig någonting. Trevligt, vi är bara här för att hålla ett öga på dig, lille vän. Jag ska nog hålla ett öga på dig också, du behöver inte vara det minsta rädd för det. Nej men Gudrun! Hej Gudrun!